Iwana och Shen. Vi vill få se två till, hoppas jag. Alltså det är skönaste remixen jag har hört någonsin, liksom så här legendarisk musik typ som de har försökt och gjort i LOL, så här mixat ihop och så här, och så hör man den där teknon i bakgrunden då. Visst. Det är simple legit liksom. Åh du. Blir det fjärde gången jag har kommenterat liksom LOL. Ja, hoppas liksom på det bästa. Ja. Kan gärna hälsa på en av våra anställda här på Escape Gaming. Han heter Andreas. Han är väldigt snäll av sig. Han gillar Bon Aqua. Ni kan gärna kalla han för Sylvester också. Han är nej, ja. Håller bara salt. Ligger rätt. Ja då, det gör det väl. Hoppas jag. Ja. Är det något du vill hälsa ut till folket som sitter och kollar? Han säger att han tycker om er alla. Väldigt mycket. Ni får gärna komma hit och klappa honom på ryggen. Alltså han sitter ju och såhär fula grimager typ hela tiden också, det är... Ja, det... Tjena! Ja, det... Ja, tjena! Är det du som... Ska du inte DJ eller också lite, Avicii? Hallå? Avicii! Kom tillbaka! Det var vår ljus- och ljudtekniker. No. Ja, det. Jag kommer ihåg att det är sommartiden infaller. Så ni har precis blivit lurade på en timme, grabbar. Hur känner ni inför det? En timme mindre fritid. Inte kul. Nej. Bara kliva upp på morgonen nu då. Istället för klockan 7 blir det klockan 6. Ja. Fy fan. Ja, jag tycker att du borde... Den här lavalampan där borta. Det känns som att den är lite mer roligare än mig faktiskt i cam. Faktiskt. Jag tycker vi kan kolla den, ja. Det känns som ett roligt objekt faktiskt. Den är lite mer roligare tycker jag. Det... Jag tror att det sitter rätt nu. Ja. Halloj. Alltså... Ja, eller vad vi gör. Det är ju skönt när ni sitter uppe klockan 6 på morgonen och kollar på det här i alla fall. Och det är... Ja... 2 minuter och 30 sekunder kvar. Ja. Som jag tror att Blue Team tar här. Det är ju då de som var Purple förra och vann. Känns som att de blir riktigt farliga. Alltså går det att stänga av den här musiken på något sätt? Ja, det hade liksom varit mycket roligare. Hallå! Åh, oh, ett tjej. Hello lady! Sucky sucky $5. Vem fan man nu säger.